Tjusigt! Mycket bättre, Jonas. Ja, jättebra flyt, John. Bra, Jim. Tryck, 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 tryck. Bra frekvens. Jättebra. Jättebra. Kanon. Fan, starkt det har blivit. Öka frekvensen lite nu. Du stannar mellan varje gång. Inte hoppa så mycket. Där ja, det är mycket bättre. Inte hoppa så mycket axel, utan hitta ett flow där. Där, lugnt och fint. Bra ja, mycket bättre. Mycket bättre. Ja, upp med överkroppen. Upp. Där ja, så hitta ett flow. Tryck korta, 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 korta. Bra jobbat. Lite för långa stavar tycker jag. Det är bra jobbat i backen.